inte mycket. Vi var gudar. Mm. Det var någon stackars predikare som råkade illa ut. Ja. Man mådde inte så bra efter ett litet möte med halvåken. Mm. Ja då. Du behöver inte svara nu, Henrik, utan du kan ta det där. Ja, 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 nej. Ja. Då är frågan, men det mesta var väl utrett, har jag för mig. När det gäller alla era små... Men ni hade någon plan där, hade ni inte det? Skulle ni gå in i den här butiken en gång till och flasha era varor, så att säga? Ja. Just det, där har vi någon idé om, ja. Får se om ni kunde locka dem till att avslöja om det är de som har legat bakom de här attackerna på kökarens vagn. Eller vagnar, skulle jag säga. Och sen hade ju nu då, ska vi se, dottern här, Basilia. Där var ni uppe och pratade med Bön uppe i tornet. Och han gick ju med på att utbilda henne. Såvida att hennes familj tyckte att det var okej, så att säga. Precis. Så det är väl egentligen läget, kan man väl säga, inför kvällen. Mm. Alltså frågan vad ni vill göra egentligen. Förutom att elda upp hela stället och så vidare. Ja, så ja, en fin avledande manöver, menar du? Ja, precis. men vi skulle ju... Ja, vi skulle ju bort och bröta med dem och se om de kunde avslöja sig själva. Eller vad var det vi pratade om innan? Ja, typ... försöka sälja av varorna eller bara visa att vi har dem och sånt. De som är snodda från... Eller stod det. Tog från det som kom på den här studien från vagnarna. Så som om de känner igen. Eller om de reagerar på det. Mm. Vill jag minnas att det var det. Andras minne är lite luddigt. Det är som om flera veckor sedan. Ja, lite konstigt det där. Det är typ bara för några timmar sedan. Men... Ja, tidsvortex. Då ser vi ju runt här i Purgatory också. Ja, ja, ni är ute i limbo här. Ja. Ja, absolut. Om det är det ni planerat göra så... Säg det av varorna så vi kan lika ni... Ja, alltså det kan ni göra. Jag tror det var 200 GP värt i varor ungefär. Yes. Och det var ju alltså de varorna som inte tillhörde kökaren Fredrik då. Så de kan absolut gå dit och sälja av. Så att ja, vi kan väl flytta oss dit, får vi se. Wow! Wow! Oj, vad stort det blev! Oh. Det blev det, vet du. Så. Så vi ska vi slänga in lite annat folk här kanske. Och kan vi ta bort så länge så ska jag flytta in några kära små andra knickdicke här. Jajamän. Köppi.
Ja, vad vill du? Paste. Så, kan ni styra er gubbar? Jonas kunde gå runt i alla fall. Basse, har du kontroll? Ja. Ja, visande. Ja. Ungefär som förra gången då, så står det en vakt här inne. Och sen är det vad det verkar som de här två ägarna utav handelsposten. Och står där och tittar på och undrar, jaha, vad vill ni? Ja, men god dag igen, min god man. Det är så att vi har lite affärer som vi skulle vilja ta itu med här. Ja, det är intressant. Vi har kommit över lite varor så här, och som ni kanske skulle vara intresserade av att köpa från oss. Det är fina varor av allehanda slag, bra för en affär av generellt gods som denna. Ja, ja, självklart. Jag antar att Harald bär på dem. Att det är en ganska stor säck. Ja. Harald bär dem under armen. Eller har ni en sån här liten vagn med som ni släpade på? Jag kan inte göra en tensor floating disk för den. Ja, ja. Det är lite onödigt kanske. De har ju bevisat det väldigt bra för drive-by shootings, eller hur, Henrik? Mycket bra är det. Ja. Ja. Who's the one now? Why, I don't want to know. Ja, lilla julspecial kommer på podden så småningom. Yes. Ja, visst, absolut. Han går fram och tittar på de här varorna. Mm. Och det gör... ska jag inte markera allihop, utan det gör även den här personen här. Vi kikar på dem. Ni kan ju slå varsin Subterfuge plus Mind bonus. Och fy fanken, nu måste vi se. Vad har jag där? Och jag ska slå lite annat också. Substitut plus Mind, sa du? Plus Mind bonus, ja. Plus Mind. Mm. Då ska vi se. Åh! Jösses, natural one. 20 minuter. Minus det. Oops. Var det för lite fanfar? Ja, det var lite fanfar för att jag tog upp rätt dokument på min dator. Nu inte behöva fumla runt. Och bara fyra försök. Exakt. Oj, oj. Okej. Du lyckas ju där helt och klart och lätt så. Okej. Okay. Han petar sig i näsan och ser arg ut. Ja, men det är bra. Du är in character. Nu ska jag skriva lite här. Vända lite, ska vi se om det går bra. Okay.
tillbaka. Så, Basse, varsågod. Jag noterar detta och böjer mig fram till min gode vän Andorus. Andorus. Vad fan du nu heter. Du kan kalla mig Andy. Andy? Inte vad han tycker om att vi kallar det, men... Alla gör det i alla fall. Ja. Det får du betänka här, talen inte så smart. Men han frågar i alla fall. Varför blev handlaren förvånad när han såg det ni hade? Av exakt den anledningen som vi ville. Vi ska tillbaka. Viskade. Viskning är alltså teaterviskning. Nej, det men... Nej, jag var med en fråga till Basse. Viskade Harald? Ja. Gjorde han det? Ja, gjorde han tydligen. Gjorde han tydligen, ja. Okej. Eller mumlar jag tillbaka då i så fall. Ja. Slå ett slag till. Jaha. Samma. Oj. Hoppla. Oj då. Ja, men här bränner vi alla bra slagen tidigt. Nej, inte jag. Jag håller med också. Ah, fan. Varsågod. Ni andra lägger inte märke någonting. Ni står där så tittar på varorna och vänder lite på det och så här och pratar liksom... Titta lite på varandra, precis som att de värderade lite sådär. Ja, givetvis så ser jag att ni är fullkomligt slagna av häpnade verkligen fina kvaliteten på varorna vi har återkommit här. Vi spelar ett förträffligt värde och pris på de här sakerna. Ja, säger de. Nej, men det ser ju bra ut det här. Ja, vi kan väl ge en... ska vi säga en... ja, 125 guld för det. Jag går upp och ställer mig jämte Andy. Ja. Så är det, och sen drar han i armen lite så här. Sen tittar på honom när han tittar på mig. Sen säger jag så här, va? Fan, tigger hon stryk? De verkar tro att bara för att jag är liten till växten att även acceptera en liten mängd med pengar för dessa varor. Jag vill att ni alla slår en fortitude save. Det är level plus strength bonus. Så har du en fortitude save? Ja, förutom Harald. Men vad fan? Mind, sa du? Level plus är strength bonus. Aha, okej. Yay. Okej. Ja. Handlarna då? Ja. Ja, ska det vara riktigt rättvist? Ja,
han här hostar till lite så här. Ser det tåras lite i ögonen på honom. Han verkar kunna klara lite bättre där. Ni andra, förutom Jonas, ni reagerar ungefär likadant. Ni... Jag backar ett steg. Bläng. Aj, upp på den stora gröna. Ja. Just det, han måste slå för också. Ja, han klarar sig. Han hostar, och vakten hostar och stonkar också lite. Han går in i hörnet här borta. Oh, fy fan. Ja. Ja, men nej, men 125 guld. Vad säger ni om det? De vänder sig till Andros. Ja, det här vill vara. Nej, väl ändå är värre lite mer än så. Ja. Värre minst är 200 ju. Ja. Så är det klart. Han tittar lite närmare på dem, vänder och vrider lite på någon låda med lite tyger i, så här, tja, kanske en eller var det var han menade? Ja. 100 per artikel. Ja, precis. Nej, 150 för alltihopa, och då skär jag min egen hals. Kanske någon annan gör senare. Förlåt? Nej, det var inget. Nej. Ja, 150 får väl vara acceptabelt. Ja, bra. Sen, han sträcker fram handen. Jag vill skaka hand. Ja, jag tar han. Ja. Sträck upp mig. Ja. jättebra, sen. Han går bort hit och börjar plocka lite pengar. Den här killen här, han säger till vakten, du kommer här så tar vi och bär bort grejerna här, så de börjar konka iväg grejerna inåt lokalen. Och han här plockar fram pengar. Och räcker över. Och sådär, så han 150 var det, ja. Varsågoda. Tack så mycket. Förresten, fråga. Var vi välkomna på värdshuset numera? Eller? Ja, det är ni. Ja, då säger jag. Kom nu grabbar, nu fäster till vi rejält på värdshuset ikväll. Nej, det här vill jag inte gå. Går du för all? Håll andan, jag finner fint. Släng en filt över huvudet och spring ut. Kila förbi här, vet du, utanför så runt. Vi byter lite sceneri här. Tack jo! Tack jo, to. Alla där färdigt. Där befinner vi er. Ja. Jag går förbi någon på bygatan här och tittar väldigt konstigt på Harald. Nå, så jävla titta på bybord. Han börjar gå väldigt fort därifrån, nästan småspringa. Mat. Öl. Mat. Var det klockan på dygnet just nu? Ja du, det är faktiskt en bra fråga. Vad vi slutade förra gången egentligen, om vi var på kvällningen då. Så att det här kanske har avslutat den här dagen. Men då gör vi precis som vi sa. Jag tror nästan så att det är på kväll. Ja. Eftermiddag kväll. Men då tycker vi gör som vi sa vi skulle göra. Och ta oss till värdshuset och inta lite god mat och dryck och lite rum. Ja. Och då kanske också vara lite... men inte för mycket brusning ifall de
får för sig någonting på natten. Nej. Ja. Och jag har aldrig försökt inte mucka gräl med lokalbefolkningen den här gången. Lokal, va? Inte slåss. Inte slåss. Äta först. Mm. Ja, jag börjar tröttna lite på äppel, så att jag tycker mat kan vara gott. Mat är bra. Mm. Food is good for you. Nu gör vi så här. Att vi flyttar oss hit helt enkelt. Oh. Nej, där vill jag sitta. Där vill jag sitta, okej. Okay. Ja. Så man ser ingången. Det är bra. Harald, han får sitta där. Han begriper inte bättre. Mm. Okej. Okay. Va? Vad är detta? Ah, ja. Åh, oh, nej. Den måste jag bara klicka på så jag får med den inspelningen här. Ja. Oh. Det är knäpp. Oh. Mycket bra, mycket bra. Okej. Okay. Hungrig. Ja. Det är lite mer folk här. Den här kvällen kommer fram en liten söt flicka här och tar upp er beställning. Hjorman. Hjorman. Yes, she's human. Jag tror inte jag beställde human. Lite lång, men ja. Allt. Det är väl allt. Jag beställer väl din fina köttbitar och öl. Gissar jag. Ja. Mm. Hon heter Corinne, heter hon. Så får jag. Ja, ni kan beställa in. Vi kan titta på vad värdshuset har att erbjuda. Blädde, blädde, blädde. Mystery Meat 1 and Mystery Meat 2. Kockens special. Ett mål mat då. Supper. Ett enkelt eller ett lite mer avancerat. 3 silver för lite enklare och 7 silver för det lite finare målmat. Vi tar det finare. Jag tycker nog vi har gjort det förtjänt av det nu när vi har klart av ett uppdrag och känner oss lite starkare. Ja. Stronger. Better. Ja, men det tar lite stund så får ni in lite att äta. Som ni ser så sitter lite annat folk runt omkring. Där borta och där nere och där. Och här uppe sitter någon typ i hörnet där. Och ni får in maten efter en stund. Den smakar riktigt bra, så den gör. Jaha. Sitter och äter sakta och länge. Mm. Man kan njuta av att inte äppel. Ja, precis. Mm. Ja, det här ett mål mat för 7 silver för Harald, det är inte liksom mycket. Han får antagligen en del av min också. Ja. Jag slänger fram 2 guld och kräver keep it coming. Det gör de. De drar in en hel stek och lite annat till dig. En bunke med kokta potatis och
Slapp in en ko i världen som slaktar. Det är inte slakten, jag äter en sån gärna. Ja. Och naturell. Very nice. Par naturell. Jag levererar, tar upp den här steken åt Harald och ger den till honom samtidigt som jag kastar en light på den. En light? Ja. Ja, okej. Okay. Så att den är lysande. Mm. Fan är det här? Enhörning? Jag luktar på den. Det är inte skämt. Nej, det luktar okej. Okay. Jag vet inte, jag kör på lysen, är det skämt? Lite sant på... på själva gödselhögen sen, men det får det är nästa problem. Har lätt upp. Ja. En helig ängel har skitit på Bottas skåda. Miraklet i Hamlet. Den lysande gödselstacken. Det är dåligt med folk här inne, tycker jag. Oh. Tidigt på kvällen nu så klockan kanske bara 7-8 eller något. Det kom in i en annan Goblin. Nej, men en annan utav de byborna här, men jag slänger inte in dem här på kartan, men det kommer ett gäng till höger och vänster. De kommer ju inte hit för att äta, utan de kommer ju kanske bara för att ta någonting och dricka och sätta sig vid bord och sätta sig borta vid vi brasan och pratar och så här. Och här och var så tar de fram lite och spelar lite spel. Några av dem går faktiskt bort hit bort. De sätter sig två herrar borta vid det här bordet och börjar spela tärning med den här personen. Verkar gå ganska så bra för honom faktiskt. Så det gör. Ja, Anders tar det lugnt i alla fall och smuttar på öl och ja, vilar lite. Mm. Ja. De andra, de håller sig ju mest för sig själva. Det är ingen som går och sätter sig vid de här andra borden när det sitter några av de här andra personerna, utan att bönderna sätter sig runt de andra borden, eller så hänger de borta vid bardisken och pratar ju en hel del borta med Osler, värdshusvärden. Hans två hjälpredor här, de springer runt, och efter en stund så får ni reda på att hon här heter Julia. Mm. Ganska så unga tjejer, de det är väl kanske typ deras första jobb som de har här hos honom. Harald stegar iväg mot bardisken. Ja, självklart. Så. Jag hörde att ni har hjälpt Fredrik lite. Ja, han ja. Mm. Ja, det hjälper gärna. Vill du ha hjälp så säger du till. Är det någon du vill ha bort så säger du till. Jaha, så han. Ja, det ska jag naturligtvis komma ihåg. Han tar fram ett ölstop och så tittar han på det. Så tittar han på dig och så ställer han undan det. Och så tar han fram ett större ölstop och häller på. Jag nickar glatt.
Äntligen någon som förstår dig. Ja. Umgås med idioter. Dygnet runt, äntligen. Ska vi se. Att han inte bara slog upp en kagge och lät det köra ner huvudet in. Han ska ha lite till sin kväll också, hoppas han på. Yes. Nöjd och glad så kommer Harald tillbaka till bordet med en stor stort öl. Blänger mig omkring. Är det någon som ser ut att vara ute efter trubbel här? Nej, alla verkar hålla sig för sig själva. Det är ingen direkt så där som, i alla fall inte någon som söker ögonkontakt med dig, Harald. Mm. Can't imagine why. Jag är lite besviken. Jag på min öre. Det här läget har väl Harald lite svårt att hålla ögonkontakt med någon. Försöker jag hålla ögonkontakt med ölen? Ja. Ja. Där, ja. Ska jag bara slå ett landslag? Ja, ja. Man får skallkrossa bergen och mörda ihjäl. Drar du skalder eller? Det kostar att de fortsätter resa genom den där skogen, alla handelsmännen. Det är väldigt märkligt faktiskt. Ja. Drar du, sjunger du visor? Eller drar du poem? Ja, när du börjar bli sugen eller blir full? Åh nej, han blev ju bard nu. Dual classing. Oh no. Ja. Jag går till när tjejerna har lite tid över så roar de med lite prestidigitation. Ja, ah, okej. Okay. Ja. Och annat folk som är i råkarna i närheten. Så. Mm. Ja, ja, det samlas lite folk där runt omkring. Ooh, de är verkligen... Så du på med det en timme eller för. Ja. Det samlas folk runt omkring dig. De är väldigt nöjda med det du gör. Och så här, ooh, gratulerar och så här, jättebra, hurra! Det är som en katt från bakom Harald hör eller något. Hey, that's my dinner snack. Ni kan slå varsin subterfuge plus mind bonus om ni vill. Man kanske skulle skaffa sig en tam människa. En tam va? Människa. Aha. En pack. Mind subterfuge. Ja. Aj då. Människa aldrig lötet är tämjar med alla rumsrena. Ska vi se. Ja. Harald, du tittar lite, tittar ner i det där stopet. Men ni andra, ni lägger märke till att flera av dem som sitter här, de tittar lite mer intresserat på en efter Andros lilla uppvisning där. Framförallt de nere i hörnet här nere. Nu ska jag trycka på rätt knapp. Där. Och här borta. Och även här. Personen här uppe i hörnet, han är alldeles för upptagen med att spela tärning. Med några stycken va? Ja, det verkar gå väldigt bra för dem. Några av de här personerna här, de har gett upp. Men det har tillkommit några andra som har provat sin lycka.
Okej. Jag går bort till här borta till Osla. Ja. Una, har du några tärningar? Tärningsspel ja, alltså. Ja, det har jag sen. Skulle man kunna förlåna dem lite? Ja, absolut. Självklart. Julia! Går du hämta tärningarna, de ligger, och så berättar han var de ligger. Mm. Och hon springer genast iväg och hämtar dem. Och kommer tillbaka och ger dig en uppsättning med tärningar. Tackar. Så jag slår ett 20-tal gånger för att se om det blir ojämna antal hela tiden. De verkar okej, så de verkar. Nej, bra. Då går jag bort hit här då. Till han fuskspelaren som jag tror det. Ja. Så precis innan han ska då börja spela med sina fina tärningar. Han ska precis rulla. Ja. Så vad heter det nu, så säger jag det att tycker det går ovanligt bra för dig, min herre. Hur vore det inte om du bytte till de här tärningarna, lägger dem framför bordet och sen håller jag fram min hand och precis som jag vill ha hans. Okej. Han får se hur han reagerar. Han tittar upp på dig och de tre spelarna som sitter runt omkring, de höjer också på huvudet och det är bara, vad fan är det som pågår här? Och så tittar de förväntansfullt på honom. Han börjar skruva lite på sig. Ja. Varför det? Så här. Vad ska det vara bra för? Ja, vad ska det vara bra för? Men en av de här bönderna som sitter där, han. Ja, säger han. Det kanske inte vore så dumt. Och så tittar han på dig, Gorm, och sen så ser du att han är nog med på vad du menar här egentligen. Precis. Det är några som hör det här, så de börjar också dra sig bort mot det här bordet och titta intresserat. Och särskilt är någon av de här som hade förlorat lite för en stund sen. Han kommer dit också och säger, ja, det skulle jag också gärna vilja se. Man säger som en omgång på en 5 stycken. Ja, jag vet inte så här. Jag tycker jag är rätt nöjd för ikväll här. Tycker min herre ska sitta ner en stund till och spela. Eller ska jag ropa fram min gröne vän här borta som kan hjälpa dig att sitta kvar? Gröne vän, säger han. Ja, han sitter där borta vid bordet. Han är rätt stor och grön. Han börjar bli lite onykter också. Han börjar bli våldsam när han är onykter. Han tittar bort på bordet. Du ser hans ögon spärras upp. Och han så här, ja han, den gröne vännen. Ja, självklart. Nej, men han ska vi inte störa, säger han. Det låter som en alldeles utmärkt idé. Jag lånar dina tärningar. Fick jag hans? Ja. Tack. Han räcker över dem. Ja. Så står jag där och tittar på när de spelar en stund. Ja. Det går inte fullt så bra för honom faktiskt nu. Det är en mer jämn omgång, skulle du vilja säga. Mm. Så han förlorar en del av de pengarna han har. Han gör ingen alltså jätteförlust nu, men den är, de runt omkring honom vinner lite mer i alla fall. Gör någonting speciellt med tärningarna som han gav dig? Mina tärningar? Eller de tärningarna? Ja. Nej, jag håller dem ju i handen och sen, vad heter nu, så tänkte jag det, vad heter nu, att jag ska gå bort till vårt bord och rullar dem många gånger framför mig. Okej. Ja, medan de är upptagna där med att spela, så lufsar du iväg och gör det. Ja, det är väldigt många sexor. Ah. Mer eller mindre nästan hela tiden. Ja, ganska ofta. Det är betydligt oftare än vad du vad det borde vara. Precis. Oh. Och vips så har riskultingen förvandlats till en påse med jordnötter. Vad?
Han trollar ju. Ja. Oh, vilken fin visa han sjunger, Harald. Ja, ja, sen går jag ju tillbaks då till den fuskspelaren där jag ställer mig och tittar på honom en stund till. Mm. ja, han har, de har kommit igång med en omgång här och det har gått dåligt för honom faktiskt. Ja, säger han, efter den här omgången får det nog faktiskt vara bra, säger han. Jag vet inte riktigt om det är det, utan jag tycker nog att du ska fortsätta att spela lite till. Yes. Eller ska jag ropa på min vän? Nej, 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 nej. Han ska vi ju absolut inte störa. Det var ju helt... Jag känner nog att... Nej, men lyckan den vänder nog här snart. Jag kan nog spela hela natten om det skulle vara så. Tycker jag vore mycket, mycket trevligt. Eller vad säger ni, mina herrar? Säger jag och tittar på dem runt bordet. Mycket. Gud, säger de. Det här var roligt. Vilken tur att du kom till stan här. Kom på den här excellenta idén och byta ut tärningar. Det lät som en väldigt bra, säger de. Ja. Men jag går bort och lämnar över hans tärningar till Oslo. Ja. Och säger att här har du hans tärningar borta i hörnet. Mm. Yes. De funkar för bra. Aha. Sen tittar jag på honom. Jag förstår. Han har dina tärningar nu, så att om du vill ha tillbaka dina tärningar så får han lämna dem till dig innan han går. Ja. Tack så mycket, säger han. Det var ju väldigt bra. Jag ska se till att jag ska prata lite med milisen här också, säger han. Så ska vi se vad de tycker om det här med. Det blir nog bra, så jag, och sen så piper jag tillbaka till mitt bord och nej, jag tar en öl först. Ja. Och sen så till, och sen sätter jag mig vid bordet. Ska vi se. Fantastiskt vad du sjunger bra, Harald. Ja. Du känner här, Andros, att din lilla skara utav entusiaster runt omkring dig, de har dragit sig lite längre bort ifrån Harald. Men de vill inte direkt, så att säga, svika dig, så att de hänger kvar just för att titta på dina små konster där. Och tada! Borgmästaren var ju faktiskt en rädis hela tiden. Ah! Lyftigt! De förrädiska rädisarna. Det är en person som du känner igen ifrån vakten hos Burn och heter han Rufus, som en ung kvinna som är väldigt intresserad av vad du håller på med. Hon står väldigt nära dig. Människokvinna, antar jag. Ja. Jag bara funderar på var mitt huvud hamnar här i förhållande. På en väldigt, väldigt bra nivå. Det är fantastiskt utsikt härifrån. Njut så länge det varar, god man. Har inte vi mötts tidigare, min dam? Medan jag jonglerar med några ljusbollar som förvandlas till duvor. Ja, jo, no, jag tror vi att vi har setts på i befästningen här borta. Ja, just det. Ja, just det. Ni tillhör vakten där, ja. Ja, det stämmer. Men är ni verkligen fascinerade av att se såna här små uppvisningar, utan ni ändå jobbar åt den som Burn? Ja, oh, fast han brukar ju inte riktigt göra sånt här faktiskt. Nej, det kan jag säga först. Han kanske inte är den mest mer avslappnade typen egentligen. Ja, jo. Nej, men han det händer ju att han faktiskt kommer hit och ja, dricker lite här på värdshuset och så. Fast han brukar inte göra såna här uppvisningar. I alla fall inte så bra som du.
Nej, det är ju självklart. Jag sover på skärmen lite grann också medan jag håller på. Kanske blir det lite... Bollarna förvandlas till lite små rosa hjärtan som puffar iväg. Oj, oj, oj. Blommor. Ja då, det... Det gör de. Hon... vart, liksom, vart flyger de iväg? Flyger de bara iväg lite? Nej, de försvinner i luften i små it-explosioner. Ah, okej, okej. Alla applåderar ju igen naturligtvis. Och, hon ser ganska så... ja, så här lite lagom imponerad ut så där. Ja, jag fortsätter till min spel tar slut och sen tackar alla iakttagare och buga lätt. Ja. Ja, de applåderar en gång till och säger att ja, vad trevligt. Hur mycket ur har du fått i dig hål egentligen? Hoppas att du har kommit tillbaka här i flera kvällar. Ja, jag kommer säkert att befinna mig i närheten. Tre stycken bara, utan de stora. Ja, ja. Vad har du fått på dig då, Harald? De kostar 4 silver var. Gick inte det de där 2 guld? Jag slängde in. Kanske den första, men inte de andra 2. Ja, jag slängde in 2 guld till. Oj, jösses. Eril! Ja, ja, ja. Till alla här. Ja. Med bordet. Oj! Ja, de bär glatt in öl till er. Det här verkar väl bli en livad kväll. Ja. Ja. Nej, jag... Efter jag är... färdig med magikon för att så fråga hon Silly om hon vill sätta sig och prata lite. Ja, det var jättetrevligt, så. Du har säkert sett väldigt många olika platser och väldigt spännande saker på dina resor. Ja, det kan man väl säga. Berätta om den där gången när du halshögg den där oskyldige mannen. Hon föreslår att det finns lite stolar här som man kan sitta och prata här borta vid bra. Ja. Lämnar vi er där en stund. Hur går det för Jonas och Harald och Gorm? Vad gör Go away! Jo, fina rörelser. Ja, du vet. Tacken med pekfinger och så vidare. Ja, precis. The universal sign of love. Ja. Men nu har det kanske kommit lite mer folk så det är lite mer liv och rörelse så att de inte hör så mycket där borta. Nej, jag skriker inte. Jag bara... För oss vid bordet, med andra ord. Ja. Ja, precis. Ja. 50-foot radius. Ja, det... Det skulle inte förvåna mig, Harald. Inte alls. Är det Harald som sjunger? Ja, precis. Ja, det är Harald. Det visste jag att Harald var som falsettstämma. Vänta, jag ser inte det komma, men... Anders, så sa du till henne. Är den slut? Harald som upprörd. Ja, har du en annan plan här för kvällen alltså, tror jag du fortlöper i allmänt superi vid det här lilla bordet. Ja, sen hyr vi väl rum för kvällen, antar jag. Ja. Faktiskt riktiga rum också, så. Jaha. Jaha. Ja, men... jag går nog bort
till de andra vid vår lägeplats, tror jag. Okej. Okay. Mm, jag vandrar nog dit. Yes. Jag behöver nog gå en sväng, tror jag, efter all öl. Okej, okay. Du luftar dig helt enkelt. Precis. Splitterparty, splitterparty. Du. Harald går inte så långt. Han tänker göra rum här, i alla fall. Ja, det finns ju flera rum på övervåningen. Vi kan... Jag är ju snål, för fan! Vad fan? Nej, fan. Ja, det går de inte riktigt med på. Om du absolut inte vill sova, om du vill ha det billigt, så att säga, så finns det ju då ett allrum, så att säga, där alla kan sova i på övervåningen. Vi kan byta här, får vi se. Nej, men det är ett rum. Vi fick ju pengar från godset. Ja, slut. Och de har du. Ja, men jag kan betala för rummen om det ska vara så. Ja, oh, nej. Pengar någonstans ifrån. Jag vet inte riktigt var de kommer ifrån, men... All rum. Här finns ju då ett rum där alla kan sova om. Alltså det finns fler sängar. Sen finns det ju andra rum att hyra i så fall. Dock är det väl inget rum som så att säga kan hysa allihop av er. Utan då får ni hyra in i några rum tillsammans. Det finns ju några rum där det finns två bäddar i. Och så finns det några rum där det finns enbädds också. Eller två bäddar. Men då tillhör det lite så här ett arbetsrum bredvid och så också. Hur vill ni ha det? Jag tar ett rum med egen säng och arbetsrum. Ska börja fila på mina memoarer. Kostar. Jag tar också ett sånt rum. Det hade de eget rum. Ett eget rum. Ska vi se. Naturligtvis var det inte numrerat. Jag får återkomma om priset i de här. Men du ska ha ett helt eget rum, Andros, eller? Ja. Ett litet enkelt bara, eller? Ja, kan jag ta. Mm, då. Jag är inte så stor själv. Jag försökte Jonas hålla samma takt som Harald. Med likadana stop. Ja, okej. Okay. Okay. Ja, då lägger de dig i... kanske de... Vi ser om det här går. Det är väl så. Här finns ett litet enklare uppvärmt rum. Och är det då bra och okej att Jonas och Harald delar på ett rum? Kanske? Ja, jo. Då tar de och... Jag känner mig delvis medskyldig till hans dåliga... dåliga skick. Dåliga skick. Då väljer vi det vägg i vägg här med Andros rum. Så där får ni helt enkelt hålla till. Och... Snyggt. Vad bra. På flera olika ställen med. Så det ska vara extra jobbigt att torka upp. Det gröna spio här ute. Trappen. Så blir lite fotsteg härifrån. Ah, snyggt. Så.
Ja. Det kanske är sagan all för ikväll. Så får vi fattig oss. Kanske i Haralds säng då, eller går du in till Andros och gör detta? Kan du försöka? Han har bara en helt dun. Jag kanske får en magic mist i ansiktet. Du gör det i Haralds säng alltså. Tror inte han märker något. Nej. Okej, blaska så. Ja, kräks på Andros dörr. Ja, ja. Det är helt okej. Och jag går bort till lägeplatsen med de andra. Ja. Utmärkt. Sådär. Ja. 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 Ett interlude med meningslösheten, men det är kul också. Ja, precis. Fick ju belöning för ert arbete. Oh. Det är ju alltid något. Ja. Okej. Okay. Jonas kräks mer. Ja, det är ju ingen större skillnad då. Det måste bli lite varmare och skönare där inne. Ja, precis. Lite. Borde Harald vara så nära en öppen eld? Mm. Ja, jag vet inte. Kanske att Harald går upp och kissar på elden framåt natten. Ja, ja. Det ska man göra. Mm. Eller? Ja, du mår inte mycket sämre än vad du gjorde innan, Mattias. Men gör inte situationen bättre, absolut inte. Ja, men vad bra. Ja. Så till nästa gång. Ja, till nästa gång. Ha det bra. Ha det så bra. Jajamän. Så hörs vi. Det gör vi så då. Ja, det är bra. Jajamän. Hej. Hej. Ja, ja. Stäm dem. Ja, precis. Nu. Hej med. Godnatt.